Sådär, välkomna tillbaka. Här står jag med Stefan från SMT som ska berätta om hur ni har använt AR för inomhusnavigering på Sjöhistoriska museet, om jag förstår rätt. Precis. Och jag lämnar över till dig så ska du få köra igång din presentation. Tack. Varsågod. Tack så mycket. Stefan Jönsson heter jag, som sagt, och utvecklingssamordnare på SMT. Och SMT vet ju alla att det är Statens maritima och transporthistoriska museer. Och så har vi då ett gäng museer kopplat till oss, bland annat Vrak då, som vi står på idag. Vilket är spännande. Och den pilot vi ska prata om är ju... den utfördes faktiskt på Sjöhistoriska museet, som är ett annat av våra museer. Lite bakgrund till den där då är ju att vi... och den piloten hanterar då det företag som heter Tangar, och de har en applikation de kallar för Tangar Explorer. Så vi kommer in på det senare, men det finns... Jag tänkte ha lite bakgrund till de här piloterna. Vi vill ju ta reda på, få svar på en hel del frågor för ett digitalt besök, så att säga. Så att jag ska inte gå igenom alla de här frågorna, men som vi vill ha svar på, men det var en del av det, och det var tre stycken aktörer. Bland annat Tangar då, och jag kommer till det också. Men alla fick samma förutsättningar, så att säga, så vill vi jämföra vad betyder det här för oss. Så det vi pratar om idag ganska mycket är ju då de här delarna. Så att integrera med andra datakällor, rörligt material, CMS kopplat till tjänsten och hitta specifika föremål. Och hitta område, kategori, grupp och föremål, till exempel ubåtar i det här fallet. Och sen hur upplevs AR-läget? 3D-varianten. Så vi kommer till det. Men vad vi ville veta och vad vi hade som krav då för som alla skulle leverera var de här tre delarna. Det var ett stopp då, points of interest med ljudspår, viktigt. Stopp med video. Och stopp med text och bild kopplat med API då, lämpligtvis till externa databaser. I det här fallet så var det jobbar vi mot Digitalt museum som är den plattform som vi har våra samlingar i publikt, så att säga. Eller där vi paketerar innehåll från Primus som är vår föremålsdatabas. I och med att man har ett API mot den tjänsten då, så kan man justera och paketera innehållet vi vill visa i andra applikationer som den här till exempel då. Så det var en förutsättning det skulle gå att göra. Man skulle kunna stoppa med... ett stopp med AR-mikronavigering, och det är i det här fallet för Tangar som kallar det för det. Och det kanske är ett normalt begrepp, jag vet inte riktigt, men i det här fallet så handlar det om att man till exempel då hamnar framför ett stopp är en monter, och i den montern finns det x antal föremål. Och de föremålen kanske man vill ha fördjupning kring och veta mer om, och det brukar vanligtvis vara en skylt vid sidan om som man ska läsa. I det här fallet då så blir det bildigenkänning, det vill säga man håller upp devicen, telefonen, mot de här föremålen, och du får information om varje föremål i den här applikationen. Och stopp med AR och 3D-modell. Och det är ju vad augmented reality alltså, och till skillnad mot VR då, det vet ju alla, men i det här fallet då så, men vad som är fördelen med AR är att man kan använda den device som man har med sig, en vanlig konsumenttelefon, om den är hyfsat modern i alla fall. Det är en fördel. Man är inte hänvisad till en liksom en enhet på i utställningen eller på museet. Inomhuspositioneringen det är den som är så himla viktig och bra här just för Tangars del. Och så kan man koppla på wayfinding då, det populära begreppet. Vad ska jag översätta det som? Att hitta. Men det behöver man ju inte ha om man inte vill, men det funkar ju att använda sig av, eller att fokusera på wayfinding om man bara vill göra det. Men det var i den här piloten då, så var det tre aktörer och tre lösningar. Tangar, V360 Media och så Blox då faktiskt, som jag precis har hört här, så det passar ju alltså utmärkt. Och vad vi kom fram till att vi skulle döpa det här till var ju digitalt besök, för det är det handlar om. Vi ville att besökarna skulle kunna tillgängliggöra sig och tillgängliggöra sig innehåll från våra arenor och utställningar på ett bra sätt. Och det kan man göra på annan plats, man kan göra det på plats, alltså det vill säga i lokalen, själva museet. Och vi valde då utställningsytor i urval på Sjöhistoriska museet för att testa det här.
På annan plats då, men det här liksom förstod vi efter ett tag då, som till exempel V360 Media är ju mera en applikation för att tillgängliggöra, för att en besökare ska kunna gå in i ett rum och ungefär, tänk Street View. Då är man in i en 3D-modell och snurrar runt där och hämtar information. Och de tillgodosåg också till största del de behoven vi hade och kunde svara på de frågorna vi hade. Men det är ju mer att man är på annan plats. Det blir märkligt att man kommer till ett museum så ska man kliva in i ytterligare ett rum på samma museum. Möjligen då att man vill beskriva ett innehåll som man inte kommer åt i en utställning till exempel. Då kan man ha det. Men det funkar också väldigt bra för att, så att säga, dokumentera en utställning som man stänger ner. Då har man den kvar i digital miljö. Men det var inte V360 Media vi skulle prata om, utan det var Tangor. Men för att nämna Blocks då också, så är det en alltså utmärkt applikation, en lösning som vi använder oss av på alla museerna. Och den finns ju då som ett styrsystem kan man väl enkelt säga, men mer än ett styrsystem. Så att, om man tittar på tre nivåer här då, så Tangor är ju den som man använder på plats. Blocks är den man använder på plats. V360 Media skulle man kunna fokusera på annan plats. Man skulle kunna då lägga det här i tre nivåer. Och nivå ett då, det skulle kunna vara Blocks i det här fallet, som tillgodoser ett behov som går att lösa med personal på plats och våra liksom befintliga resurser. Ska man upp några steg, ett snäpp, ja, men då blir det V360 Media och Tangor. Och Blocks är ju, som vi pratat om tidigare här, ett system som är liksom i vårt utställningsnät. Tanken är inte att man ska koppla upp sig mot internet med Blocks. Men i de fall man behöver det och har ett behov att göra det, så måste man ju öppna upp just för det specifika tillfället. Medan Tangor är helt liksom fritt från det. Det ligger ju utanför, likaså V360 Media. De här piloten som vi pratar om nu, som är Tangor, där de sticker ut så är det just Stopp AR Mikro och AR 3D-modell och inomhuspositionering. Ja, ska vi se här. Ja, just det. Det är som sagt då Tangor Explorer, deras lösning. Och går man in, jag har plockat en bild från deras webb faktiskt för att kunna illustrera lite mera. Och det är ju det här punktmolnet då, som är den stora grejen, ska jag vilja säga. Vad de gör, det är att de kommer till lokalen, till museet eller den specifika områden man vill hantera med den här lösningen. Och skannar av den helt enkelt och skapar ett punktmoln. Som sedan används för den här positioneringen och navigeringen i applikationen. Så att ju tätare det är, ju bättre är det ju naturligtvis. Och det blir ju en vad ska man säga, positioneringen blir ju väldigt exakt ju tätare mål man har. Så att det är hela tiden det här molnet då som styr och säger var är du någonstans när du har din applikation igång på stället. Så det är väldigt viktigt och det gör de, det går ganska snabbt, liksom deras teknik att göra det här. Och så samlar de ihop det och bygger en 3D-modell kring det här. Så att det här är då skillnaden egentligen, som är ju mot annat, är ju att man inte går omkring i den här 3D-modellen, utan du använder punktmålet för att navigera dig i den fysiska lokalen. Det bygger de bygger den här lösningen i Unity, vilket är väldigt bra, för då öppnar det upp för alla möjligheter att skalbarhet och bygga vidare kring den. Och ni hörde tidigare talaren här, de bygger sin applikation, den här VR-lösningen i Unity. Det gör ju att man kan använda mycket, om man bestämmer sig för det i verksamheten, ja, men då kan man ju använda sig av annat material i andra lösningar också. Så att det är väldigt skalbart på så sätt. Öppnar också upp för spelmoment i den här lösningen, förutom att man kan ha audioguide och så vidare, de mer klassiska delarna. Så öppnar det upp för att man kan bygga in väldigt mycket i en sån här lösning, just för att det är Unity. Här är lite från deras sida och punkt 3 där är ju den som är det som är ganska viktigt här, och det är att det är no beacons och no wifi locations och så vidare. Så att du jobbar helt enkelt med det här molnet och den här applikationen. Vad vi ser till höger där är en bild, bara en dump från lösningen, och där kan man ju också se navigationen, hur den kan se ut i wayfinding-miljö kan man väl säga. Man måste inte ha den där
pilen, man måste inte ha den där färgen, man måste inte ha den där linjen heller. Liksom. Det är helt beroende på vad man vill göra faktiskt. Så att, och det kanske inte alls passar utställningsmiljön och liksom, vad ska man säga, hela tänket kring en utställning. Men vad man ser här är i alla fall att man, ja, du följer den där pilen för att komma dit du ska, och det är också sökbart i den här appen, vart du vill någonstans. Du kan söka, ta mig till skeppet eller ubåten, och då hamnar man där i den här applikationen, eller får sökvägen så att säga. Och längre fram där i den här bilden till höger så ser man också bubblor, så att säga, points of interest. Där kan man välja precis hur man vill göra. I det här fallet har de gjort så här. Ja. Tangar Explorer är deras lösning, och till den finns det kopplat en viewer också. Det är det CMS vi pratade om i någon mån, där man kan hantera det innehåll man har själv. Du går inte in och hanterar själva punktmålet givetvis, utan det är det innehållet, de här points of interest, kan du gå in och bygga själv, lägga till, dra bort. Det betyder att man inte är beroende av att ringa, i det här fallet Tangar, varenda gång man ska göra en förändring. Och så försöker vi jobba generellt med alla våra lösningar vi har på den här myndigheten faktiskt. Spar tid och pengar. Ja, här är då, nu ska vi göra det här fantastiska experimentet och köra en film här. Det gör jag nu helt enkelt. Och den här filmen, om den syns nu, är en demo som Tangar har gjort själva. Och eftersom jag kan ju inte visa upp den här lösningen här, för den är inte här på vrak, utan den var ju gjordes specifikt för det utställning på Sjöhistoriska. Så att de satte ihop en demo helt enkelt, och den är ganska, ja, men, snabb om man säger så, och så är det jättebra musik till så att man går igång. Men jag kommer att stoppa i den för att förklara lite mera för varje punkt. Så vi kör här nu. Kommer in på museet. I det här fallet då så har han ju redan laddat ner appen, och man kan tänka sig att man blir uppmanad att ladda ner appen när man kommer hit. Men en fördel är om man redan har bestämt det innan, så att säga, att man fått en information som besökare. Till höger ser ni menyn och det man ser i själva spelaren. Vad han blir uppmanad här då för att och agera lite själv med den här applikationen, för att positionera sig först. Så att säga. Den här måste ju veta var är jag någonstans i det här punktmålet för att sen kunna gå vidare. Och det här är ju en sån liten tröskel, och det här måste man alltid göra. Man kan ju tänka sig att man löser det med en QR-kod till exempel som jag skannar av, som säger att du står precis här. Då slipper man göra det här momentet, och det här momentet vi ser nu, det är ju precis samma sak som alla som har testat IKEA-appen där man möblerar med deras möbler hemma. Det är samma sak, du måste hitta ytan så att säga, för att sen kunna jobba med det. Om man kollar till höger där då, vi hittar en positionen. Då kan man ju gå vidare, då har man byggt in just i det här fallet då en tur helt enkelt, kallar vi det för. Och så talar det också om hur långt bort den är, så man vet hur många steg man ska ta när man ska gå den här turen. Och till höger är ju då själva modellen som är skapad av punktmålet. Då ser man ju också den punkt man ska navigera till, och han går då fram till den, följer navigationen han fick upp ett förslag där på, här kan du titta på en film om du vill, och det är precis det han gör nu. Och den filmen ligger i en annan tjänst vi har som heter Streamio, där vi har vårt filmmaterial, är kopplat då till det här, så att den strömmar det mediet till den här applikationen. Och vad är poängen med det då? Jo, men det är ju bra därför att då har man kontroll på den filmen, och man kan sätta bild, eller man kan sätta text i den, översättning, textspår på olika språk och så vidare. Och vi har kontroll på spelaren också, och den är tillgänglighetsanpassad. Så att vi håller oss innan ramen för det. Och där är då filmen, det är från våra samlingar så att säga. Man går vidare här, kommer fram till ett ställe där man kan lyssna på radio, lyssna på ett ljudspår. Man kan ju lyssna på radio också, men det var inte det som var syftet. Den här besökaren är ju förutseende nog har med sig egna hörlurar, och det är väl ett måste någonstans här när man är i de här miljöerna, att man använder sig av hörlurar, annars kan det bli oerhört störande för andra.
År 1678 sjösattes vid örlogsvarvet i Stockholm ett mycket stort örlogsfartyg, ett 82. Och det här ljudspåret är ju från en befintligt ljudspår som redan finns på en audioguide som vi haft tidigare på museet, som inte är kvar längre. Men det här är en av poängerna med allt det här, är att man använder sig av befintligt material. Man behöver inte skapa nytt varje gång. Kanonerskepp, som var så stort att kungen ville att det ska döpas. Man ser till höger där att man går, vandrar igenom lokalerna. Ett problem som vi identifierade givetvis som testpersonerna i den här piloten alla faktiskt sa, det var just det här att gå med näsan i den här skärmen. Det är ju inte optimalt. Man upplever liksom inte utställningen i övrigt. Så det där är en utmaning om man ska jobba med de här typen av applikationer. Sen kan man ju lösa det här utan att man måste ha det här spåret som man följer, så att säga. Du kan ju ha den här lösningen och få upp informationen när du går, så att säga. Du behöver inte följa ett spår. I det här fallet då så är det just precis det vi pratar om. De här informationen till höger där är hämtat från vår databas helt enkelt och paketerat. Man vandrar vidare i den här utställningen. Och kommer då till det här som vi... bildigenkänning. Får man frågan, vill du titta på det här? Och det vill man ju naturligtvis. Då håller han upp devicen, i det här fallet en telefon då, mot den här montern. Och den är ju då lite äldre då, så texten till de här föremålen finns ju nere på golvet. Så man måste i princip lägga sig på knä och läsa det där för att komma åt det. I det här fallet då så skannar han över och får upp information om respektive ubåt. Nu står det bara namnet där, men det kan ju vara mer information givetvis. Går vidare då till det som vi är AR i det här. Och den här ytan då är väldigt, väldigt bra att använda just i det här museet. Det är en stor yta, det är hyfsat ljust och så vidare, så att förutsättningen är väldigt bra. Och det är den här originalföremålet som är akterspegeln på Amfion då. Som finns kvar som original, men resten av fartyget finns ju inte. Så att då har man skapat en 3D-modell kring det, och då kan man i den här lösningen då titta på den 3D-modellen när man är på plats, så att säga. Och se hur ser den ut, eller hur såg den ut och så vidare. Då kan man ju välja hur detaljerad man vill ha den 3D-modellen. Sen ser det ju ganska konstigt ut när man går omkring i en lokal så där ensam och håller på med telefonen så där. Sen går man hem och är nöjd. Jag raskar på lite eftersom jag känner att det tar tiden. Det var en demo av hur det funkar, så att säga. Och vad ska man säga, om man tittar på plus kring de här då, så är positioneringen då, inomhuspositioneringen är ett plus. Det är inte lika lätt i de här andra två HTML-lösningarna att lösa det, även om man är på god väg. AR och likaså är ju väldigt så bra att kunna använda på det sättet, och det är ju hårdvaran i telefonerna som faktiskt gör att det går att göra så här. Hårdvara kopplat till mjukvara givetvis, men som gör att du kan positionera dig, du kan också få fram de här AR-lösningarna och titta på 3D-modeller på det sättet. Än så länge så är inte HTML webb AR har inte kommit så långt att det funkar över hela linjen, men det är på gång. Så det är så fort man är där så, ja. Inga QR-koder och så vidare, det är ju kopplat då till positioneringen där. Och det bygger på plattformen Unity, jag har varit inne på tidigare. Och sen är den tillgänglighetsanpassad, och det är väldigt viktigt för oss att förhålla oss till det med alla våra typer av lösningar som vi tar in hos oss. Och det här kan ju ta död på vilken kreativ människa som helst, men man måste ju liksom förhålla sig till det här i någon mån. CMS för uppdatering av innehåll, viktigt för oss, skalbart. Minus då är ju att det är en native app. Det sätter ju begränsningar i den mån att man måste ha en iPhone eller måste ha en Android för att kunna titta på det här. Det är begränsande i sig. Men sen är native appen kraftfull, så att det är inte det, utan det är just det här att man är hänvisad till en specifik sån plattform. Och sen måste man näsan i enheten hela tiden, och där kan man ju jobba bort beroende på hur man bygger lösningen. Sen
en annan del i informationssäkerheten. Vad ligger det här någonstans? Och jag säger inte att det är ett minus, men man måste tänka på det. Och alla lösningar är inte så att deras molntjänst är hanterat så att den finns inom Sverige och så vidare. Det är viktigt att komma ihåg bara. Jag tror det var allt faktiskt. Och jag kan ju inte stå här och som statlig tjänsteman marknadsföra ett privat företag. Men här finns ju då adressen till dem. Det är bara att gå in och titta vad de gör för någonting. Där adressen till mig om det skulle vara så att man har frågor efter det här. Då var jag klar faktiskt. Tack så mycket, Stefan. Vi har faktiskt en fråga här. Hur lång är latencyn för AR? Alltså fördröjningen. Ja, nej, men den är inte alls lång i det här fallet i alla fall. Om man tror att det är problem. Man är ju uppkopplad på det befintliga nätverk som oftast finns, som vi har i alla fall. Om det är så, att man tänker på den delen. Liksom. Hur är det med, hur väl har ni testat med olika typer av telefoner och sådär? Ja, vi har alltså menar olika modeller. Ja. Det är främst då på iOS-sidan som vi har testat och de går ju hyfsat långt bakåt kompatibla för att kunna hantera den här typen av lösningar. Så att vi har inte testat genom hela Android-parken, det har vi inte gjort. Nej. Det är nästa steg. Så. Hur tänker ni med målgrupp? Vilka liksom primära användarna? Ja, alltså det är ju, man kan tänka sig att det är en viss föryngring då i målgruppen om man tänker sig att man ska använda den här typen av lösningar. Men målgrupp kan också vara, just för det här så, ja, ingen specifik målgrupp så faktiskt. Utan man kan tänka sig att de som är... kan tänka sig att tillgodogöra sig den här typen av teknik. Det är det som är viktigt någonstans. Mm. Ja, erfarenhetsmässigt har det visat sig att det finns rätt... När tillgången på appar har ökat liksom, så har efterfrågan av att installera nya appar minskat bland besökare och sådär. Om man är rädd om sin batteritid och sånt där. Hur har ni resonerat kring sådana frågor? Ja, men det har vi ju resonerat kring och det är liksom ett val man får göra helt enkelt. Och vill man ha en specifik teknik, ja, men då måste man ha den här applösningen. Och det är inte ett problem, det är någonting man måste ta ställning till och förstå verkligen om man går in i en sån här lösning. Så att, ja, vi har resonerat runt det och jag tror att det är helt beroende på liksom, vilken arena man är på och vad det är för, liksom, man ska säga, vilken tillströmning det är av i publiken. Vi har fått en fråga från Gabriella här. Hur presenterar ni appen för att få besökare att ladda ner appen innan besöket? Exakt, och det ingår ju då i det vi jobbar med också som är kundresan. Man måste ju förstå det här innan helst. Nu är det så att det här är ju en pilot då, så vi har den inte i skarpt läge än. Men vi hoppas väl att det ska bli det. Så att, då kan man ju tänka sig att den här modellen då, 3D-modellen som är byggd, som punktmålet bygger på, så den kan man ju presentera på webben för att förstå. Innan ett besök, att ja, men om jag vill gå den här turen då måste jag ha den här appen. Så att det är väl i så fall det, liksom hur jobbar man med kundresan helt enkelt. Kommunikationen. Ja. Jättebra, om vi inte har några övriga frågor så tackar vi dig så mycket. Ja, nu kom den till. Kan man testa piloten om man besöker museet idag? Nej, det går inte. Nej, men tack så mycket, Stefan. Tack.